Tjena, tjena. Asagi här. En ny unboxing-video. Har ju blivit några sådana nu. Kommer en till. Så jag först börjar med att berätta att jag ska till Kopparberg i helgen och var med, eller inte var med, men det är Warhammer-turnering. Möller, Kerry och Dennis och dem ska jag med. Så jag ska inte vara med och spela, men jag kommer vara där och titta på. Så att jag kommer ju filma en videolog därifrån. Så er som har sagt det så kommer det, kommer jag filma en i helgen. För då tänkte jag också när jag inte är med så kan jag filma en hel del. Så försöker jag klippa ihop det sen. Så det kommer, det är på gång. Så det kommer bli kul. Det var länge sedan jag videolog, jag tror. Men nu ska jag öppna det här paketet som är från Alpha Spel. Det brukar jag beställa ifrån. Kom ihåg Saks den här gången, det känns som jag brukar glömma det. Världens åskur, precis. Men jag stängde igen fönstret lite. Åskar mycket som fan senaste dagen. Helt värdelös för övrigt. Och det är ett nytt brädspel. Quacks of Quedlinburg. Det är tyskt ska man uttala det. Och det har ju några som kollar på några reviews på internet. Det var så jag fick reda på spelet. Och alltså namnet på spelet är ju typ det fulaste någonsin tycker jag. Quacks of Quedlinburg. För det har inte typ nå med det man tror att det ska göra. Utan det här spelet är typ så kallat push your luck spel, vilket innebär att du ska testa lyckan och se hur länge du ska göra en potion. Ni talar om att göra potion, det är inte ett samarbetsspel än. Kan du ha en varsin sån här vad säger man? Kittel eller vad heter det? Som man slänger olika ingredienser i, typ pumper, typ insekter tror jag det där. Och ja, lite annat, typ dödskallar eller något sånt där. Och sen lite svamp eller vad det är. Flugsvamp. Och då har liksom, jag drar lite snabbt, så har alla liksom spelare en varsin påse. Som du har ingredienser, du får aldrig kolla i påsen under, någon gång under spelet. Sen drar du och sen lägger du på vissa rutor. Och sen när du drar typ berries eller vad fan de heter. Om du drar vi sådana så sprängs kiten med alla ingredienser. Och så får du liksom stanna i tid så att säga. Och sen ska du liksom få det victory points så långt du har kommit. Och, är riktigt känt. Alltså det vann ju Kennerspiel des Jahres 2018. Och det här är väldigt hyllat eller vad man ska säga. Kom en expansion nyligen som heter typ Witches of, nej jag är inte säker, Herbs, ja någonting. Det kom en expansion i alla fall. Och det är 2-4 spelare och tar ungefär 45 minuter. Men så jag tyckte ja, spelet verkar intressant i sig. Men även typ komponenterna tyckte jag var så jäkla snygga. Och liksom framsidan också tyckte jag var snygg. Men som sagt, namnet är så jävla fult tycker jag. Men bortsett från det, alltså, man, det är ju liksom, man köper ju inte brädspel för det, utan det är innehållet som räknas. Så det skulle bli sjukt kul att testa. Jag har inte många push or luck-spel tror jag. Tror inte jag har något riktigt brädspel. Det är en genre i sig liksom. Ja, något kanske jag har. Det ska jag också göra framöver, en board game collection videos, för jag tänkte, det har jag tänkt gjort länge men det blir aldrig av. Men nu ska jag försöka göra det, få tummen ur arslet. Det är ju, jag räknar lite, jag har typ 60 brädspel, inte räknar med expansioner. Så det blir flera delar givetvis, för jag vill prata lite om typ alla. Sen har jag ju liksom inte hunnit spela alla, men kanske 10-15 som jag inte har spelat än.
Men som sagt, det här ska bli jättekul att spela. Jag har fått Fred att spela det brädspel också. Han tycker det är kul. Och Emil så senast testade med dem. Det är väldigt light spel. Det är inte svårt att lära sig. Det står ju här typ The Quacks of Quedlinburg is a strategic pusher lucky game where each player draws from their potpourri of ingredients until they think their own special blend is just right. But be careful. A few too many special ingredients and the whole potion could blow up in your face. Do you stop early to improve your chances of making a better potion later that will win the day, or do risk a big setback in order to get more money and fame now? Finding the right balance between risk and reward is key. Så där har ni det. Kennerspiel des Jahres 2018. Finns på typ Alfa-spel eller webbhallen för, vad kostar det? Typ 350 tror jag. Kan, men jag tror det är väldigt roligt. Sagt, gilla komponenten som fan. Allt förutom namnet. Men det var en liten unboxing-video. Så tack för att ni kollade. Så ses vi snart igen.